Och här har vi den svenska matchhjälten. Hur mår du? Nej, men det är bra. 3 poäng. Så. Hur var det att spela? Nej, men ganska tung plan. Tycker vi skapar de målchanser som behövs för att vinna match med några bollar. Men deras målvakt gör en riktigt bra match och såklart det blir lite kvalitet också. Men jag tycker ändå att vi kommer till de lägena och ja, vissa avslut som vi gör är faktiskt bra avslut. Så att vi bara vinner med 1-0 kanske känns lite väl tajt, men det blev lite läskigt på slutet. Ja, men det blir det. Alltså, leder man med en balja så känns det alltid farligt och skönt att Robin kommer ut och nyper några inlägg där. Så. Och säkra läget, som vanligt. Alltså, som vanligt vet jag inte, men nej, bra träff, bra touch av Mackan också, så att det var det vi behövde. Alla pratar ju nu hemma om, inte så mycket om matchen utan om din målgest. Det är så det blir i den här nya världen. Kan du förklara lite vad det handlar om? Nej, jag vet inte riktigt. Nej, men lite sköna influencer och en skön kompis i John, så heter vi på något. Men det var någonting som ni hade stått liksom som inför roliga timmen och övat på? Nej, men det kom ganska spontant också. Liksom det kändes bra första gången vi gjorde den, så körde vi. Men det finns någonting lurigt här, jag säger det. Nej, men såklart. Det var, jag hade väl sagt att gör vi mål så gör vi den. Men jag tänkte väl mer att det var kanske John som skulle hänga dit. Men så att, det var kul att få göra. Ni valde ju och till viss del lite som mot Holland, då hade ni ju inte bollen så mycket, men ni valde att trycka upp åtminstone en ytterback väldigt högt initialt. Tyckte du att ni kunde utnyttja det tillräckligt bra? Nej, kanske inte riktigt. Det var därför vi ändrade också lite efter kanske 25-30 minuter också, när vi kände att det var bättre att Granen och Vigge blev lite bredare istället och att de kunde föra upp bollen och att jag kunde trycka upp. Och då skapade vi lite mer lägen när Jimmy fick en lite mer fri roll på mitten och jag kunde hålla bredden. Så att, såklart att mot Holland tycker jag att det kändes bra. Och det kommer säkert fortsätta med också. Men såklart det är en ganska speciell match när det var ganska mycket boll. Så att, det var ganska starkt att vi kunde ändra taktik också. Du har ju varit med ett tag och det här är ju, vi pratar om det, är det mycket nya spelare på ett sätt i varje fall startspelare. Hur viktig var den här segern egentligen, känner du, för det här laget i en rätt lurig bortamatch? Ja, absolut. Nej, men alltså, det är oerhört viktigt. Klart att vi hade de fått in ett mål på slutet och att blivit kryss så hade det varit tufft, absolut. Nu får vi ändå 3 poäng och som jag sa innan så skapar vi ändå målchanser. Om vi tittar på tidigare kval mot Liechtenstein borta så tror jag att vi faktiskt skapar fler chanser den här matchen. Liksom. Så att, men det gäller att sätta dit dem också, så förhoppningsvis så kan vi göra det på måndag. Tack!